Hej igen och eh, nu har du kommit fram till nästa del av våran genomkörare om ramverk och eh, vi har kommit fram till kapitlet Vad kan jag förvänta mig av ett ramverk? Låt oss säga att du ska utveckla en ny webbsida helt enkelt. och... Eh, för den här nya webbsidan så har du planerat att använda dig av ett HTML5-ramverk med alla de fördelarna som man får genom att använda sig av just ett HTML5-ramverk. Man kommer ju igång med sajten avsevärt snabbare om man slipper att skriva CSS-koden helt enkelt. Men vad är det för någonting som jag kan förvänta mig att ett ramverk kan hjälpa mig med? Svaret på den frågan är att det beror sig på. I det här fallet beror det sig på ramverket som du har valt. Det finns ju ramverk i många olika kvalisorter helt enkelt. Och en del ramverk är väldigt bra på att göra vissa saker och en del ramverk är väldigt bra på att göra andra saker. Om vi fokuserar blicken en aning just till HTML5 CSS-ramverk, det som vi pratar om just här idag framförallt, så finns det ju vissa saker som man normalt sett kan förvänta sig av ett ramverk som, som vi väljer oss idag. Normalt sett så är det ofta någon form av Model View controller arkitektur som ligger till grund. Man behöver naturligtvis inte använda någon databas eller C-sharp-kod för att få snurr på det här men ofta är det det tänket som ligger i botten. Det som vi definitivt har gott och väl om i vilket ramverk vi än väljer i princip så är det user interface-komponenter. Jag kan lätt i ett ramverk göra en container och i den här containern så gör jag ett grid med fem kolumner och i varje kolumn så lägger jag ett card och under cardet så har jag en button och så vidare. Jag skriver bara HTML-koden för det här. Jag behöver aldrig fundera på hur Javascriptet går till eller hur CSS-filen går till. Men det är i alla fall det som jag normalt sett kan förvänta mig av ett ramverk i dag. Det finns väldigt många olika ramverk att välja på. Det är väldigt hård konkurrens mellan de här olika ramverken. Vi behöver nog undersöka saken lite närmare för att komma fram till vilket ramverk som är bra i just den situation som jag hade tänkt mig just nu. Den här branschen ska nämnas också med ramverk utvecklas väldigt snabbt. Det kommer många nya ramverk och många ramverk slutar utvecklas Så det är verkligen en liten liten kant man behöver befinna sig på för att hålla koll på alla dessa olika ramverk. Vissa ramverk har varit ledande i 10-15 år. Vissa ramverk kanske kommer aldrig upp i något högre än version 0.1 och sen har de försvunnit och blir helt föråldrade strax efter det. Om vi däremot tar och kikar lite grann på vad som finns i ett ramverk Så är det väl de här sakerna som vi kan förvänta oss. Olika sätt att manipulera domen. Document Object model. Den sak som vi helt enkelt ser på vår webbsida. vårt trädstrukturerade format av taggar som vi kan kika på. Eh, olika Model View Controllers, internationalisering, de flesta innehåller någon form av css Reset. Vi har massvis med komponenter, flera olika eh, ramverk eh, ger dig dessutom tillgång till Starter Templates som du kan börja med och så vidare. Så jag tycker det är dags att sätta ribban högt för vad du kan förvänta dig av ett ramverk idag. Jag pratade ju lite grann tidigare om att det finns olika levels av ramverk. Att vi har ramverk som är väldigt småskaliga av sig. som är väldigt lätt att lära sig, väldigt lätt att förstå sig på men kanske inte kan erbjuda så mycket. Eh, exempelvis html 5 Boilerplate ligger ju på den delen av skalan. Sen har vi längst bort på andra änden av skalan där vi har fullskaliga ramverk som kan ge dig en komplett webbsida med samma kodbas. Eh, så var i den här skalan kan vi placera in lite olika HTML CSS-ramverk? Tycker vi börja från början. På basnivån så landar ramverk som till exempel HTML5, vilket kanske inte kommer som en överraskning, och ett annat ramverk som heter Skeleton. Det är väldigt basala ramverk, de kan inte hjälpa dig med speciellt mycket, men du slipper att skriva index.html själv i alla fall. Om vi hoppar till andra änden av skalan så har vi fullskaliga ramverk. Exempelvis har vi Sensa 2 eller ASP.net som är då fullskaliga ramverk som innehåller komponenter för precis allting. Du kanske inte använder mer än någon procent eller två av de sakerna som ramverket i sig kan. Men här har vi i alla fall ramverk av typen Kanalt ramverk. Det vi kommer att fokusera på i den här modulen är alla de ramverk som finns på mellannivån. På mellannivån så hittar vi HTML CSS-ramverk som verkligen är gjorda för att vara just Front-end Developer-ramverk. Bland dem vi kommer att kika på här idag så hittar vi till exempel Twitters egna ramverk som heter Bootstrap. <klarar> Bootstrap är ett mycket, mycket välantvänt ramverk. Mycket på grund av att det är Bootstrap som är default-ramverket. Om du till exempel gör ett projekt i ASP.NET miljön exempelvis. Andra ramverk som vi kan hitta under mellannivån är ju Bulma, vi har Foundation, vi har Tailwind, vi har jQuery Mobile och andra ramverk som befinner sig på den här mellannivån som är då den absolut största och mest vanligt förekommande nivån som vi kan ha ramverk på. Så, är det dags att bestämma sig nu? Ja, några saker till är ju bra att kolla upp för om man väljer sitt ramverk. Vilket stöd för webbläsare finns och inte minst hur ser licensieringen av ramverket ut? Vissa ramverk som till exempel det fullskaliga ramverket Sense Attach 2 har en lite småinvecklad licensmodell. Medan andra som till exempel Foundation har en betydligt enklare licens som helt enkelt säger att du får lov att använda det här ramverket om du vill. Vissa ramverk är bäst på desktopar och vissa på mobiler. och... Vissa ramverk, det vi nämnde förut, befinner sig i 0.1-betaversion i åratal och sen läggs de ner. Medan andra ramverk får betydligt mer ekonomiska muskler från starka bidragsgivare och kan 3-4 gånger om året komma med stora uppdateringar till sig. Jag har Tidigare nämnt också i mitt tycke i alla fall en av de viktigaste sakerna vad det gäller att sätta sig in i ett ramverk och det är dokumentationen. Dokumentationen är verkligen viktig för ett ramverk. Ett ramverk med en bra dokumentation gör det lätt för dig att komma in i det och efter ett tag har du lärt dig alla de här orden som används i just det där ramverket. Det gör att utvecklingen av din sajt kommer att gå väldigt fort. Men oavsett ramverk du väljer så bygger det på att du helt enkelt har lärt dig de här konstiga orden som ramverket använder för att göra sin grej helt enkelt. Det du ska tillverka, är det en webbplats eller är det en webbapplikation? Det där kan också vara värt att tänka på. Vad det gäller UI-kontrollerna, hur look and detaljen är på din sida så finns det då ramverk som till exempel är väldigt duktiga på att inkorporera enhetens inbyggda UI-kontroller var på skärmen ska en backknapp placeras exempelvis? Hur ska en backknapp layoutas och så vidare? Det beror ju på enheten man använder. Om du använder en iOS-mobil eller en Android-mobil exempelvis så är det två helt olika placeringar och två helt olika designer på de här också. En del ramverk är väldigt bra på att göra just one-page layouter, en del är kanske bättre är lämpade för att eh, ha en mer traditionell. Vissa ramverk erbjuder dig ur lådan stöd för gester. Vissa inte. Eh, det finns en hel del olika saker man kan jämföra helt enkelt eh, för att komma fram till vilket ramverk man ska använda sig av. Så av förklarliga skäl så har man lite grubbleri framför sig för att man kommer fram till vilket ramverk man ska använda Vända sig av men som sagt det finns en del genvägar vi kan ta. Fråga nummer ett. Vem är min målgrupp? Svaret på nästan alla designfrågor är ju vad hade målgruppen uppskattat mest? Om målgruppen är framförallt eh, mobilanvändare. Ja, då kan vi då tänka kanske framförallt på mobilanvändarna när vi väljer ramverk. Nummer två, legala frågor. Jag förstår att det här kanske kan vara en liten eh, konstig sak att lära sig i skolan. Men det här är en jätteviktig punkt när vi tar steget utanför skolan. Licensmodellen innebär i vissa fall att saker och ting är gratis och i vissa fall att man får lägga en del av sin inkomst på att betala licenser åt höger och vänster. Det finns mycket bra anledningar till att kolla upp vad är licensvillkoren på just den här ramverket som jag har valt. Det finns många tillfällen där ramverk är fria att använda. Och vissa exempel där ramverkena kanske dels vill ha en månadskostnad och kanske ibland även en procent av din eh, årsinkomst så att säga. Så att kolla upp licensformen på ramverk är en mycket, mycket bra idé. Jag brukar oftast rekommendera, det är inget generellt tips men det är ett ganska generellt tips i alla fall. Titta efter licenser som är av den fria typen. Till exempel gpl licenserade MIT, bsd licensierade och den typen av ramverk. Apache-licensen funkar också mycket, mycket bra för sånt här. Sådär! Nästa grej att tänka på är att fundera på det här med flaskhalsar. Ni är ju kanske vana vid att bygga enkla HTML-sidor. De har i princip inga flaskhalsar. Allting går så det ryker när du kodar lite enkel HTML och CSS själv. Du kommer att märka att ju större ramverk du väljer så kommer troligen även att prestandan sjunka med ungefär samma i samma nivå som, som funktionaliteten ökar så att säga. Kolla gärna igenom hur flaskhalsarna ser ut helt enkelt när du har valt ett JavaScript-romverk. Vissa utav de här Ramverken i HTML och CSS använder nämligen en hel del JavaScript och det är definitivt inte alla JavaScript-ramverk som är små och lätta på foten när det gäller nedladdningstid och exekveringstid. Vidare då, vad det gäller exekveringstid så tänkte jag att vi kunde väl ta kika lite grann på prestandan. Som ett exempel så gör gärna en enkel sajt och gör samma enkla sajt på flera olika ramverk och kör lite prestandatester på det. Du behöver inte ha speciellt mycket bilder eller liknande för det vi mäter är ju faktiskt hur snabbt är prestandan i det här ramverket. Om du då har någorlunda lika webbsidor som du har gjort med eh, olika ramverk så kan du få ganska bra mätvärden på hur, eh, hur prestandan helt enkelt ligger till. Så det här var några saker att eh, fundera på. En mobilprestanda för övrigt det ska vi inte glömma bort. Mobil, mobilprestandan är eh, jättesvår att mäta. För många användare så har man avsevärt mer prestanda i sin mobiltelefon än man har i sin dator. En del personer har avsevärt mer prestanda i datorn än i mobiltelefonen. En del har kanske ingen dator utan bara en lågpresterande mobiltelefon. Så fundera på målgruppen vad det är som målgruppen använder sig av och då vet vi vad vi ska designa efter helt enkelt. Så där. Nu tycker jag det är dags för en liten coffee break igen och så fortsätter vi om en liten stund. Hej då!